Paula, jag sitter här därför att du gjorde ett inlägg i natt där du i princip beskriver att du har förstört ditt liv. Du har fattat ett beslut som har förstört ditt liv och det är rätt åt dig. Vad var det som hände? Jag har köpt sex. Är det någonting som du brukar göra? Nej. Jag tror faktiskt inte. Nej.